Idag har jag verkligen haft en så chill morgon. Och den är fortfarande chill en liten stund till. För att jag tog en morgonpromenad. Sen så jag duschat, gjort mig klar. Och sådär. Och så nu så tänkte jag att jag ska äta lite proteinglass. Titta på lite true crime. Och sen ska jag sätta igång med matten. Det är ju det som är så bra med att jag går i skolan hemifrån. Och att jag går på distans då. Så att jag gör ju mitt eget schema. Jag kan ju börja när jag vill. Och det är så himla skönt på sådana här dagar. Man bara känner att man vill ta det lugnt. Liksom man vill bara ha en chill morgon. Jag ser den också. Det börjar bli typ snöstorm. Så var tur att jag redan tog min promenad. Jag brukar ta promenader på eftermiddagarna. Men jag brukar ta dem vid 3. Och då börjar det bli mörkt. Och så är det typ kolsvart 4. Så att jag kände det att jag tar den på förmiddagen istället så att det är ljust. Så att det var ljust under hela min promenad. Och nu så har jag gjort mig klar. Så att nu ska jag äta min glass, titta på true crime och så sen ska jag sätta igång med matten. Men då känner jag ändå att jag kan fokusera bättre för att då är jag ändå liksom utvilad ordentligt. Jag har tagit det lugnt, jag har liksom hjärnan har fått vakna i lugn och ro och då kan jag sen fokusera på det. Nu så har jag myst klart och jag hade faktiskt väldigt tur. Eller tur och tur. Men jag tittade i min planering. För att jag ligger efter i matten. För att förra veckan, då så på måndagen, så skulle jag gjort matte. Men jag gjorde ingen matte. Utan jag såsade hela dagen. Men det var för att jag kom hem från Stockholm. För jag hade varit hos Johan på söndagen. Och jag försökte vlogga från Stockholm. Men det gick inte bra så att... Det blev ingen vlogg därifrån. Så jag kom hem väldigt sent så då orkade inte jag göra någonting på måndagen. Så att då har jag legat efter en vecka i matten. Men jag såg nu i min planering att jag hade planerat att göra en naturkunskapsuppgift idag. Och gå till gymmet idag. Och sen imorgon inte göra någon skola och ha körlektion och sen göra matte på torsdag. Och sen inte göra någon svenska den här veckan. Men eftersom att jag då, för jag tränade istället. Förra veckan så tränade jag lördag och söndag. Så då blir det inget gym idag. Så att då blir det gym imorgon efter körlektionen. Och då blir det naturkunskap innan körlektionen. Och så blir det matte idag. För då kommer jag kapp för då gör jag matte nu. Och sen gör jag matte på torsdag. Och så har jag kommit kapp. Så att det var jättebra. Så att nu så ska jag gå in på Digilär. Och så ska jag göra matte. Och jag tänker det också. För jag brukar alltid så här bara köta. Men nu har jag ändå... väldigt lång tid. Alltså jag har ju ingenting att göra nu på eftermiddagen så att eftersom att jag har, för jag brukar oftast göra någon form av träning på eftermiddagen eller jag tar promenad på eftermiddagen och så sen duscha och sådär. Men nu har jag gjort det på förmiddagen så att nu har jag ända fram till liksom typ 6 på mig att göra matte och klockan är 21 så att det är typ 5 timmar. Så att jag tänker det att jag gör en del i matten. Det är bara 3 delar jag ska göra. Men jag gör en del. Och så tar jag en 10-minuters paus. Och så gör jag en del till. Och så tar jag en 10-minuters paus. För jag tänker att då är min hjärna som färskast. Eftersom att matten går skit för mig. Alltså, ja. Den går jättedåligt. Men nu börjar den gå bättre. Så att jag tänker att det kanske faktiskt fastnar i hjärnan. Om jag tar lite pauser emellan. Och sådär. Och nu behöver vi verkligen inte stressa för att det är så här. Jag har verkligen alltid världen. Det går över för att förenkla och multiplicera in de här 2 binomen. Paus 1 och första delen klar. Alltså det är fortfarande väldigt, alltså det är ju rött och gult och rött fortfarande. Men, för det är ju så här för jag kör digitalt så att det är antingen grönt eller rött eller gult. Men alltså jag känner ju ändå att liksom, nu fattar jag ju i alla fall. Alltså det är så här, skulle jag ge en diagnos på det här så skulle jag ju säkert klara det. För att när jag inte fattar kollar jag facit och då fattar jag. Medan förut kollar jag facit och fattar ändå inte. Så att nu borde det gå bättre. För alltså jag vill, alltså jag behöver matten. Alltså jag behöver verkligen matten. Och jag vet inte, om jag inte tar matten måste jag väl ta ett annat ämne och sen ta matten nästa år. Men då måste jag ha jättemycket matten nästa år. Liksom. Så att, och annars så måste jag väl förlänga skolgången för jag måste ha matten... Måste ha den här matten för att kunna gå kriminologi. Vilket är vad jag vill gå. På högskola. Så att. Det är bara att köta igenom. Jag tar nu en 10-minuters paus i alla fall. Så får hjärnan registrera sig lite. Eller registrera sig lite. Men bli förnyad om man säger så. Och sådär. Så sätter vi igång sen igen. 2
Nu är jag klar med matten. Alltså det går ju inte helt smärtfritt. Det ska jag ju inte påstå. Men det går ju bättre nu än vad jag gjorde förr i alla fall. För nu fattar jag ju ändå... Alltså till viss del. Förut fattade jag ingenting. Jag satt och tittade på siffrorna och såg inget samband. Fattade noll. Men nu fattar jag ju i alla fall. Men det var lite som jag faktiskt inte direkt fattade. Det var så här faktorisering. För att... ja, men, när det är liksom så här x och 2 och 3 och y och sådär. Då tyckte jag att det var väldigt svårt. Så att jag skrev till min mattelärare och sagt att jag vill ha en till genomgång på det. Så jag vill att han går igenom det med mig. Så får vi se när han svarar. För han brukar jobba hemifrån på onsdagar. Och då brukar han ta såna här grejer. Så att han har gjort det för med mig. Så att ja, jag ska se då om han svarar. Så kanske vi kan göra det nu på onsdag. Så att jag liksom får ett grepp om det. För att det tyckte jag faktiskt var, just det kapitlet tyckte jag var väldigt svårt. Och så här, den delen av kapitlet tyckte jag var väldigt svår. Men nu så är klockan 3:15 och jag har ingen mer skola. Förut brukade jag planera in jättemycket matte så att jag satt hela dagen, alltså verkligen morgon till kväll. Men då gick det inte så bra heller, för då var jag så stressad så då fattade jag ingenting. Så att nu gör jag mindre åt gången och då blir jag klar tidigare. Men jag tror faktiskt att jag ska ta den tiden till att läsa. För att i svenskan ska vi läsa en svensk roman. Så att jag tror faktiskt att jag ska ta den här tiden till att läsa. Så att jag kommer vidare med den. Och sådär, så att vi kör på det. Innan jag läser så måste jag ju såklart ta på mig myskläder och ta bort sminket. För just nu så har jag liksom en vanlig tröja och jeans. Och smink. Det kan man inte läsa i. Vi vill ha mysstämning. Så att vi ska se här nu. Jag vet exakt, alltså mina kläder ligger ju en hög. Det är skämmigt tycker jag. Men jag ska se när jag hittar. Jag tänkte ha de här. Det är Johans byxor som jag har fått. För de passar inte på dem, men de passar perfekt på mig. Sen så tänkte jag ha här. Bort den här gula tröjan. Det är mina liksom mys outfit. Så jag tar på mig det så vi ser. Här har vi dagens mys outfit. Och ni ser ju varför de här byxorna inte passar Johan. De är typ för korta för mig. Eller de är knappt tillräckligt långa för mig. Och jag är hälften så lång som han. Så att ja, de passar jag obviously inte honom. Men de passar mig perfekt. Så att jag älskar dem. Jag brukar ha dem så ofta jag kan. För de är så himla snygga. Och passar mig perfekt. Och så får jag liksom lite gosa in mig i hans kläder. Det älskar jag. Jag är en toppklädtjuv. Eller de här fick jag faktiskt just för att de inte passar han. Och då tyckte han, testa dem. Och de funkar. Och sådär. Först var jag såhär, tror på riktigt att dina byxor kommer passa på mig. Just för att jag är hälften så lång. Liksom. Då var jag såhär, men den passar ju perfekt. Men sen också, när jag var där, så hittade jag en hoodie och bara typ såhär, den tar jag. För det var kallt. Och jag satt i källaren och så hade en hoodie i källaren. Så jag tog den och bara, yes. Men jag fick inte behålla den. Men jag ville. Så alltså, jag har som en prenumeration på hans t-shirt. För att först hade jag en mörkblå. Sen så ville han inte att jag skulle ha den. För att han ville att jag skulle ha en annan. Och så fick jag en vit. Och så nu ville han att jag skulle ha en annan igen. Så att nu har jag en grå. Så att varje gång vi träffas så byter vi t-shirt. Men liksom, det funkar. Nej! Den tvättades så nu har den ingen doft kvar. De brukar ha doft kvar. Nu har den inte det. Nu är jag ledsen. Men nu vi byter. Jag har i alla fall... Där. Det här är ju dock... Det är min hoodie. Tanken var att det skulle vara Johans hoodie. Men den var smutsig då. För han har choklad på den så jag måste tvätta den. Så jag hade parfym på den här istället för på hans hoodie. Så det här är min hoodie som Spencer har. Men... Den har fortfarande hans parfym så den luktar som han. Och sen så har jag ju också... Nu blir jag hal på allt jag har som luktar Johan. Jag har den här. Den här har jag fyllt på med parfym nu när jag var där sist. Det här är från ett spel, från ett Nintendo-spel. Det var så att när vi pratade innan vi blev tillsammans så satt den här på hans garderob. Och jag sa att den där var en mardrömssak och en liten djävul. Och då tyckte han att det var jätteroligt. Och så sa han att du ska få den.
Så sen då när vi väl blev tillsammans och sådär, då så sa han det att här, ta den. Och jag bara typ okej. Okay. Men nu gillar den. Nu tycker jag den jättesöt. Så att, och nu är det han som tycker att det ser ut som en mardrömssak. Han är så här, jag förstår varför du hatade den. Och jag bara typ nej, vi älskar den nu. Vi är vänner. Och sådär. Men nu så ska jag ta bort sminket, ta ansiktsmask och allt sånt där. Och så sen ska jag kunna gosa in mig och läsa. Och sådär. Och Johan slutar sent idag också. Han brukar ringa mig. Bra att jag visar telefonen så ni vet vad ringer. Nej, men han brukar ringa mig när han går hem från jobbet. Och han slutar vid 6. Så att jag tänker också. För jag brukar göra mat så att jag äter vid 6. Men jag vill gärna kolla på YouTube när jag äter. Så jag tänker att jag gör mat vid 7:30 då, när vi har pratat klart. Så kan jag läsa tills dess. Egentligen skulle jag bara fixa mina naglar också. Alltså jag vet. Det är helt hemskt. Jag har inte fixat dem på jättelänge. Så jag skulle kunna göra det och sen läsa ikväll. Eller fixa naglarna ikväll. Det kanske är bättre. Oh ja, vi ska ta bort sminket i alla fall. Jag har ångrat mig. Jag ska fortfarande läsa. Jag älskar mina böcker. Varför gjorde jag så här? Den klarade sig säkert. Jag måste kolla om den klarade sig. Den lever. Den klarade sig. Men jag ska fortfarande läsa. Men jag tänker att jag fixar mina naglar nu. För annars kommer jag aldrig fixa mina naglar. Så att jag ska fixa dem. Jag vet inte ens vad jag ska göra. Eller jag tror att jag ska ta det här beige nagellacket. Och så bara göra dem plain and simple. Och liksom beige. Så jag har annars också ett väldigt ljust rosa som är väldigt fint. Men alltså det känns som att det här behöver man bara några lager. Så har jag liksom nice beige naglar. Liksom. Och jag säger beige. Sue me. Nej, men jag tror jag ska ta det här beige och kanske göra en fransk manikyr. Det hade varit väldigt fint, men jag vet inte om jag orkar det. Så att jag ska göra the necessary prepping och sen ska jag göra mina naglar. Så att yes, vi kör. Nu så är klockan 28 och jag har nu målat mina naglar. Det blev bara beige, men det är ju mer än ingenting. Och jag har inte haft mina naglar gjorda på jättelänge. Jag har ätit också. Och nu så ska jag prata med Johan och hans kompisar. Det brukar oftast göra så faktiskt nu för tiden. Vi pratar själva också. Men mycket så blir det tillsammans för att I don't have that many friends. Så att då får jag i alla fall något form av community. Så nu ska vi prata. Nu så är det dags för mig att sova. Så tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att vara själv. Var unik. Var en diva.